Hej igen och välkomna till IPDC vet vi. Vi kommer kanske att göra bort oss ikväll som vi gör då och då och gjorde första gången. Jag glömde en del av en fråga till exempel och så glömde vi att ge svar på sista frågan. Det var de baltiska staterna. Och nu vet nog de allra flesta redan att det är Estland, Lettland och Litauen. Jag hoppas att vi ikväll ska komma ihåg det mesta. Tervetuloa seuraamaan tietokilpailua Pedersöressä tiedetään. Kaikki 15 ala-asteen koulua on mukana tässä kamppailemassa koulua vastaan. Ja sitten tullaan saamaan 7 voittajaa ja yksi koulu pääsee sitten arvon